Hi guys, my name is Daniel Lantz. I'm the piano player in Beat Function, funk band from Sweden. We've just released our fifth album, Olympus, and I want to welcome you to a behind-the-scenes documentary about how this album was made. Olympus is a concept album, which means that all the songs, all the music is all together. There's a theme going through every song. And in this case, it's the Greek mythology, which was a passion of mine when I was younger. And all the songs are about different characters, different stories, different elements of Greek mythology. The unique thing about this album compared to the old ones is that now we've got vocals, proper vocals, as a feature, because the subject matter really needed the spoken word. So it's with great pleasure that we have a number of great vocals on the album. One of them being Damon Elliott, producer and rapper who's worked with a lot of great stars from the US. And Sunny Gamesa, South African singer, soul queen, jazz singer, as well as Rebecca Laxo, Swedish young singer who has won the Eurovision Youth Song Contest back in 2003. Ja. Ja. Det snurrar i min skalle bara. Daniel, den verkar inte köpa den där filen på något vis. En JPEG eller? Spegelvänd. Men det var bara en dag du var fel, tog fel, eller om det var... Den här högtalaren kan väl dra lite inåt så att alla hörs där. Ja, kanske inte på alls öra. Men rakt. Upptryck. Ja, som uppvärmning. Jaha. Fake-vibrator. This time around, we also chose to work with Mats Björke, who is a very good influence on our music. Har du en jättelång telesladd? Nej. Nej. Men jag har en... Jag tog med min EBS-2 som preamp. Mm. Som linebox då. Mm. För då kan jag köra lite högtalarsimulator. Mm. Så att om du har en lång mic-kabel. Ja, absolut. Så det funkar det bra. För ja. Det är ju XLR ut på den. Ja, exakt. Så ska jag XLR in hos mig här. Mm. Vad var det för magisk grej du hade för länge sedan när jag spelade med Göran? Du hade någon box på golvet. Vad var det? Göran? Ja, men när vi körde Vordoland-grejerna. För då hade du någon box som skapar någon slags tillbaka-feed. For the album we felt that we wanted a very epic feel, so we needed to increase the instrumentation slightly with guest performers. In addition to Ola Botsen, our percussionist, who provide all the exotic percussion on the album, so wonderful, we have two guests that we haven't worked with before. And it felt natural to find instruments that were more or less associated with Greek mythology. I'm thinking about the god Pan with the flute and Orpheus with the lyre. So we had the flute and the harp, which were natural ingredients in my world. So I had a fantastic flute player, Charlotte Magnusson, who comes from the folk music world, and she has a wide expansion of different flutes. It was also nice to have this
fantastic musician coming from folk music to mix with this jazz, R&B, funk world, and it made it so exciting. Secondly, we have Stina Hellberg Agback, who's an accomplished classical harpist. The thing is, she's also an accomplished jazz harpist, so she's a fusion of both. So it was very exciting to involve her in this project, which meant that she brought a bit of classical, brought a bit of fusion jazz into the mix. Ligger de där bättre på harpan? Vad sa du? De ligger bättre på harpan. Ja. Where's the sunshine? Let the sunshine in. For the sunshine. Where's the sunshine? It's a story about Medea, who was a sorceress on the Greek islands, and she was also the granddaughter of the sun god Helios, so she was affiliated with the sun. The story goes that she falls in love with a young adventurer named Jason, and they fall in love, have children together, live happily for a number of years, until one day when Jason meets another younger princess whom he falls in love with and marries and leaves Medea. And her disappointment makes her a very bitter woman, and her revenge is terrible. She kills all the children that she has together with Jason, and she also kills his new wife and his wife's father. And in the middle of her misery, she calls for her father, the sun god Helios, to help her take her away from the lands. And so this song, Where's the Sunshine, is actually about her calling for her father to give her relief and help her out. And the song is sung by Rebecca Laxo. Åka då! Yeah! Jaha! Bra! Ja, den här titeln, den stämde väldigt väl in på den här hösten. Var det inte? Ja. Inte mycket sol. 1, 3. 1, 2, 3, 4. Anytime you
får köra den här darbuka. Mm. Så att det blir liksom lite så här österländsk style på just den delen. Ja, verserna. Och även solo och sådär. Mm. Kan bli coolt. Sen dramatiska stråkar där på B. Mm. Det är asfett alltså. Previous albums we have had strings, Moontown, The Plunge, etc. And we felt it was natural to have strings this time around. And we still use this fantastic string quartet that we've done on the previous albums. Since we were running a low budget, we had to overdub the quartet. We couldn't afford a complete orchestra, but I think the sound is excellent. Became an excellent choice. Nej, men shit. Ja, jag tror jag är nöjd. Det känns som att... Ja, jag tror det också. Det tror jag du gör rätt i. Du har ju ingen att byta med lunch. Lunch. Om det skulle vara. Nej, men jag tycker att... Vi ska kolla. Vi har egentligen... Alltså... Det enda ångestlåt... Eller det är ju... Ja, jag har ju bara planerat egentligen. Det som jag... Om man ska tänka på den här lite mer. Om man ska tänka... Jag vet inte om jag är ute och cyklar nu, men om man tänker en grej. Mm. Det är om man ska hålla igen lite på cymbaler och sånt. Okay. Mellan partierna. Att det, man swishar lite mindre så att säga, på något sätt. I liksom verser typ? Ja, i verser och sånt, men det är liksom det lugna liksom. Ja. Det är om man ska göra en sån version som jag har. Ja, absolut. Klippa dem i så fall. Absolut. Om du känner att det är för mycket swish när allting annat kommer på, det ska vara sång och det ska bli lite så här. Ja. Det är bara en tanke. Ja, men det är bra. Inget som jag reagerar på, men... Ja, men det är, jag tror det kan vara en grej när det kommer på massa saker. Liksom. Alltså att det blir mer kontrast liksom. Ja, men att det blir mer mindre busy liksom. Att det kommer ta lite för mycket, svälja lite för mycket från liksom lidsång och sånt. Ja. Svälja lite för mycket plats liksom. Mm. God tanke. Ja, vi testar. Så att ta en till på samma sätt, men håll igen i verserna liksom med dem. Vi tar en till på samma sätt och håller igen i verserna. Ja. Det är lite vidare swish, så det går ju att klippa ihop dem sen om man vill det. Ja, eftersom vi har. Hera was another important character in Greek mythology. She was the queen of all the gods, and she was also the wife of Zeus. And she represented the holy matrimony, the marriage, the family, childbirth, and a number of things that had to do with the security of two people living together. Her husband Zeus, however, was far from an ideal husband. He was having affairs on the side with both goddesses, half-goddesses, and mortals. So he was notorious for having a lot of children spread out on Earth and elsewhere. Since he was almighty, Hera could not really express her displeasure with this. She couldn't punish him, so she punished all the offspring from Zeus. The most famous example is Hercules. She provides him with a lot of challenges throughout his life. So she was known for being a very harsh, bitter woman. The song It's About Time
Sun by Simon Gamedze is more about a sympathetic side of Hera, where she is so displeased with her marriage that she wants to break free and rebel against her husband. And there is a story that she uses the help of the other gods to overthrow Zeus, having them tying him up to his throne, and all sorts of, there are different versions of the story. But the song It's About Time is actually about her struggle to break free from her relationship. Johan, du har i början en liten figur. Ding, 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 ding. Som genomsyrar hela A-delen, kan man säga. Sisters, friends and foes, I am the governor, and this is my story. King Minos was the ruler of Crete, the Greek island in the Mediterranean. He was the son of Zeus, and he ruled successfully for many years, until one day when Poseidon, the sea god, gets angry with him and punishes him by making his wife lose her wits. So she mates with a bull, and she bears a child with a bull,
a child that becomes a monster, a cross between a human and a bull, known as the Minotaur, which maybe some of you have heard of before. A very dangerous creature, so King Minos has this huge labyrinth built to keep him away from society. And the story goes that a number of adventurers and soldiers try to kill the animal by entering the maze, but thing is they never come out from they go astray inside the maze, and when they finally meet the animal, they are killed. So Damon Elliott wraps the story about King Minos. Bra fel där i början, Jon. Asbalt. Overall feeling på den. Skulle man kunna lyssna som man... Ja. Det känns bra. Ja. Jon. Ja. Här flög det noter så att jag hade något. Sista rappen där, eller i slut. Ja, tror du. Lyssna eller? Lyfter du bort några virvelslag där? Ja, exakt. Jag tänkte göra det. Det var det jag tänkte lite mer. Skitfränt, det är ju lite... Alltså du vänder lite på det. Skitsnyggt. Superidiomatiskt korrekt. Ja. Skitfränt. Mm. Mm. Aha, aha. Alla. Ja. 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 Vi gör det på en gång. Ja. Den där alltså. Ja. Det kanske räcker. Går det bra ändå? Funkar det här med rappen? Är det bra? Ja. Jag får ju släppa pianot och inte köra bägge sakerna samtidigt. Jag kör rap bara. Mm. Det är skitbra. Ja. This is the this is the beginning of a new thing for you. Lägger man ut det ackordet? Ja, även på solo. Nej, men det går pickingfiguren funkar på de ackorden. Ja, det visst gör det. Ja. Jag kör alltid den, jag tänker. Ja, jag lägger det... inget ackord där, jag kör pickingen. Det funkar. Skitsoft. Det är som ett 9 liksom nästan här. Ja, just det. Då kör jag bara rap nu. Yeah. Jag är redo. When we came to the stage where we're supposed to do music videos, we came to the conclusion that one of the videos shouldn't be really about Greek mythology. It's about time. We wanted to find a more modern day setting, and we came up with the idea of showing a parallel story by way of a dance class, a ballet dance class, whose teacher is so harsh, boring, and stiff. And she goes around and gives her students such a hard time, and in the end, when the groove starts, they rebel, go crazy, and dance disco all over the place, and refuse to obey her orders. And that worked as a kind of a parallel, similar story to the one with Hera, who protests against her husband and breaks free. And I think it worked out really well in the end. Nej, du bara... Va? Nej. Okej, nu är det allvar. Do you need a mirror now too? What are my lyrics? Where am I? The bridge is where? Yeah. And now I feel a force surging through my bones as I stand. Yes, I do. I want the mirror there. Maybe we can take... take the mirror and we can put it so you can see Daniel too. Yes. But without looking at him. Yeah. You look there at the mirror, you see Daniel and you say... This is the mirror, man. Okay. I'm the mirror man.
Hey, Mr. Mirror Man. Ja. Ska vi se ut på det direkt? Nej, det är inte direkt. Utan det första ni gör, det är liksom släppa positionen. Okej, okay. Ska vi vara liksom alene nu? Ja. Samtidigt? Nej, det är bara Lina och Meta som börjar med det. Ni andra står kvar i ballettpose. Såhär, undrar vad han vågar göra någonting liksom. Men det är ni som börjar. Jag vet det. Ska vi bara stå här och bara... Jag vill inte säga att ni gör så här då, att ni står här och så liksom gör ni så här och så går ni bort här. Och sen börjar ni bråka loss här. Och ni står kvar i era poser och ni börjar liksom... Ni överger liksom lite här. Ja, och så och en efter en, inte alla samtidigt, så ni försöker liksom successivt bryta loss. Det räcker. It's about time. It's about time. Sorry, it's about time. We need a spitzer. This is supposed to be taking all this range. End goal here. Sorry, we're taking right to the end, yeah. To the... Oh, just det. Får vi kolla ljuset om det låser det. Ska jag komma närmare eller är det här bra? Närmare, perfekt. Kommer, hur, ja, jag har inte riktigt tänkt, ska du göra en massa sådana här grejer eller? Nej, jag hade inte tänkt. Nej, tänkte. Nej. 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 För idén ändå liksom att, som du har förstått, att du kommer vara liksom en, nästan en berättande figur vid sidan om allt det andra liksom. Mm. Så, men jag tänkte på hur pass du ska gå in i sången, liksom så här. Where's the sunshine? With Where's the Sunshine, however, we felt we could go all the way into the Greek mythology thing, because that story was so specific. We had a number of actors come in to play the characters Medea, Jason, and Croesa, the young princess. And Rebecca, who sings the song, works more like a narrator. And we made everything cartoon-like. So we drew the backgrounds ourselves. I even had my daughter help me out with it. And yeah, we turned it into a small movie. Men frågan om, ska man ta med basflöjta? Jag tror att det är egentligen bättre. Fast... Okej. Ja, hur tror man det? Alltså, vad tror du om det? Så är det... Är det så att det... Jag tror att man tänker inte på att tonen är för ljus för att kunna spelas på en basflöjt. För det är väl en oktav för högt egentligen. Mm. Jag tror en vanlig människa inte tänker på det. Nej, en vanlig människa tänker ju inte på det. Utan det är ju en musiker tänker på det. Eller en producent tänker på det liksom. Ja, men skit i dem. Vi kör den. Så att det är ju roligare. Jag har aldrig sett ett sånt instrument förut. De flesta har ju inte det. Nej. Och då blir de så här. Vad är det där? Ja. Så att det ger ju... Ska jag komma ihåg det? Glatt eller bekymrad? Ganska neutralt. Neutralt, okej. Okay. Jag försökte vara neutral nu. Ja, det var bra. Du ska inte bara... Nej, men precis. Så. Nej, för det är egentligen inga ljuva minnen. Det är en riktig heartbreak, liksom. Mm. Okej. Okay. Mm. Där liksom du tittar framåt. Och sen lägger Victoria handen och så tittar du bakåt lite sådär. Mm. Just det, nu kommer jag ihåg manuskriptet. Och du är egentligen från den sidan då. Jag står från fel håll. Så där. Ja, men ni ska vara liksom någorlunda samma höjd. Det är det. Så jag tänkte om... Kan du gå hela vägen med kameran? Är den närmare? All right, perfekt. Nej, det gör ni igen ändå. Jag har mycket fram till dess. Måste höja lite grann. Vi provar igen.
Och så ser du aningen lite gladare. Lite gladare. Ungefär som att du ser fram emot att träffa den här prinsen. Mm. Då kör vi igen. Ja. Ja. Cool. Det var inte mycket som syntar på fingrarna. Vi tar en till och sen kan vi göra liksom lite såna här grejer så att man ser att det verkligen tar i. Ja. Är det okej? Okay? Ja. Då rullar det direkt. Det blir kanon. Då kör vi. Hon ler och sånt här ändå värdigt ler. Det är bara att säga med pondus. Det känns så tycker jag också. Ja men det ser väldigt alltså, det ser, värdigt ler. Ja, jag tycker också. Ja, det är jättebra. Ja, det är strålande. Perfekt. Ja. Jo. Vad kul. Mm. Mm. We got it. We had the release concert at Fasching in Stockholm, and we had the opportunity of bringing a number of guests along. So we had the vocalists Sunny and Rebecca, and the flute player Charlotte. So it was a great show. Fick ni sålt mycket skivor ni på? Ja. Med plattor. Svindyrt. One of the most exciting things about this type of project is where you sort of plan everything from an early stage and then you work through it, and just when you get to that final show, the release concert or the release of the album, it's so exciting to see. Just the feeling to unleash everything, to let everything go.
Joining me on this behind-the-scenes look into Olympus. I hope you had fun, and if you want more information, just check our website www.beatfunction.com and spell Beat Function with K at all times. And go get the album. Thanks. Bye-bye.